Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt Lego spel här på min kanal. Och idag ska vi då alltså köra Lego Star Wars The Skywalker Saga faktiskt. Så vi gör då som så, vi tar nytt spel och så skriver jag på tvåan där. För jag påbörjade spela in där fast jag hade lite problem med spelet. Eller mitt inspelningsprogram rättare sagt. Så vi avslutade, så jag kasserade materialet nämligen för det gick inte att använda. Så vi tar då trycker på A då i detta fallet. Är du säker att du vill... skriv över det. Yes. Det är jag. Yes. Aha, hold. Really? Saving in progress. Saving successful. Och då ska vi se. New Hope. Nej, det är inte den vi ska spela. Det är ettan. Alltså episode 1. Och då The Star Wars The Phantom Menace. Eller hur man uttalar. Anon. Så vi tar då, vill du verkligen starta denna episod? Ja. Och det enda jag har gjort, det är typ stänga om musik, som i detta fallet. Jag får bara vänta på att förtexterna rullas. Och hoppas på att det fungerar denna gången. Ja. The ambassadors for the Supreme Chancellor request permission to board. Yeah, and I feel it shot. Oh, have a bit of a dolphin. Yes, of course. As you know, a blockade is perfectly legal. I have a bad feeling about this. A bad feeling of this. Obi-Wan Kenobi. Yes, or... Ah, ja. Dit, röppa. Så, dit. Och kapisch. Ja, den skjuter vi. Ja, det har jag fattat. We've been cleared for boarding. Time for us to get these negotiations underway. Och sen då... Så, vill du verkligen landa här? Ja. Eller landa rättare sagt. Då är vi här. Och då tänker jag att vi gör som vi gjorde innan. Det var fel knapp. Ja. Sådär. Njam, njam, njam. Pengar. More money. Yes. Du. Oj. Vad gör vi? Vet ej. Pengar tänker jag är liksom aldrig fel att ha. Så, och sen springer vi och plockar. Så, jag tänker att vi gör då som så. Vi slår sönder allt som vi kan slå sönder här. Så. Det var så långt. Då har vi redan tydligen glömt bort vilka knappar. Så jag köpte detta för... ett par månader sedan när det var rätt så billigt faktiskt, och då köpte då det stora paketet, det största som finns, Ultimate eller vad det nu heter, och spelet finns då som sagt på Steam. Eller det finns till mer än bara Steam förresten. Det finns till Nintendo Switch. Har jag för mig också. I alla fall. Ja, det är jag då kommer på just nu. Njam, njam, njam.
tar vi den. Tack. Tack. Så. Welcome ambassadors. I have TC14 at your service. Ja, jag ska prata med dig alldeles strax, tänker jag. Men först ska jag bara slå sönder detta, tänker jag. Så. Då har vi... Så. Och... Oh, wow, shit. Där blev jag nästan rädd när jag råkade klicka på någonting. Så, med flytt på alla prylar här, tänker jag. Så, tack. 30 papp. Du. Flytt. Så. Där har vi en. Så, 32 000 då. Jajamän. Kan vi... Lägg undan den, tack. Sen pratar vi med TC14. Yes. Sen ska vi då springa in här. Yes, master. Sen kan vi... Har vi den? Jajamän. Jag plockar alla pengar som är här. Nej. Där borta är mer pengar också förresten. Så. Då har vi redan lyckats då skramla ihop nästan 40 000. Tätt 9 och 7. Ja. Ja. Åh, hej. Nu gjorde vi nog fel. Men tryckte på fel knapp. How do you think this trade viceroy will deal with the chancellor's demands? These federation types are cowards. The negotiations will be short. When they finally begin, you mean? Is it in their nature to make us wait this long? No. I sense an unusual amount of fear. Something as trivial as this trade dispute. Så. Och hej. Så där. Money. Wow. That didn't sound trivial. Då ska vi... Så vi får se, som sagt, hur... långt vi då... Kör idag. Tänker jag. För jag har inte... någon direkt... Vad var det? Okej, vad var det? Vi har då 45 000. Nice! Du. Den tar vi. Tack. Och sen attack. Boom. Så. Vad vill du då? Eller ni är rätt alltså. Vänta. Okej. Oh crap. Over there.
expect an invasion army. We have to get down to the planet and warm the Naboo. Let's stow aboard one of these ships. Vad händer? Okej. Yes. Vad som hände där inne, det vet jag inte. Men det var inte bra. Så mycket kan vi komma överens om. Och det är ju dessa. Get over there. Oh, aj, aj. Ja, ja. Binkes. Let's get out of here before more droids show up. Ja, ja. Jar Jar, we need to find somewhere safe and warn the Naboo invasion. Oj, fel. But the most safest place would be Otagonga. It's a hidden city. Can you tell me that? Uh-huh. Hurry. Och här vet jag att det finns ett ställe vi ska hoppa upp på. Till, menar. Eller, vad är det jag menar? Så. Bam. Tack. Eller, det kanske inte är... kommer ännu. Just det, man har till och med minimap här ju. Det hade jag nästan glömt faktiskt. Men vet jag är Obi-Wan Kenobi. Oj. Din. Tack. Oj. Nu klickar vi hej vill på massa fela datat. Mm. Jo, precis. Och sen hoppar vi upp här. Här. Så. Och hej. Så. Då fick vi en sån i alla fall. En av 1200. Oh yeah. Då hoppar vi tillbaks. Så. Nästan 60 000 nu. Har vi då lyckats skramla ihop. Och sen... nej, det kanske inte har kommit ändå. Vad är du för fuling? Vända. Vänta. Jump, dump, bomb, bam, bomb. Så. Den, precis. Åh, hej. Hopp, hopp, hopp. Hopp, hopp. Nej. Hopp. Du, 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 du. Sen då... dumpar vi den där. Ja. För vi kan... inte simma nämligen. Så det är därför vi behöver... dessa, tänker jag. Oh. Och sen... vänta. Åh, bra. Åh, hej. Så. Ja, vi fått den som vi då var ute efter. Nej. Och hej. Som sagt. Vi kunde ju inte hoppa i vattnet. Och hej. Då ska vi gå till ja. Här. Och sen. Nu då. Ja, jag är. Jaha. Det var att vi skulle ner i vattnet. Okej. Okay. Så.
Wow. Hallå. Ja, vi... Stopp det! Hej, Captain Topples. Kör väl en liten stund till, tänker jag. Den kan vi inte öppna, okej. Här har jag varit och sprungit en del. Fast inte på denna saven då. Så den är ju ny som sagt. Oj, var skickade jag hem den då? Seems like something it would have been helpful to remember. Okej. Locked the big bubble, don't they know how my head pain is to open all the switches up. Okej. Do you mind jag bara plocka pengarna här. Det var fel knapp. Så, nu ska vi se. Hur var det? Ja, det var data cards vi behövde. Gånger 4. Nej. Äger vi ens någon här, tänker jag. Mumble mode. Nej, stads gånger 2 där. Det och det är 1 miljon plus ett datakort vi behöver. Oj. Där va? Nej. Sen, det var 1 av 4. Och sen spring. Spring. Där. Vad är den sista? Är den... 1... nu ska vi se. En. 2. Och sen. 3. Där. Så ja. Jag har i alla fall tydligen inte glömt bort allt hur man kommer åt alla grejer. Dock har jag typ inte, jag har cirka spelat, vad kan det bli, 30 timmar på den andra profilen då, vill säga. Så, massa pengar, man tackar. Så, och sen plockar, är det på utsidan där, yes. Då ska vi gå till Jara. Så. Nu. Aha. Ah, vänta. Där. Precis. Och sen den ska vi då... Ja. Det är bra om man använder rätt... rätt joystick. Aina. Kanske finns lite grejer. Och sen då. Så. Jo. Good. Den. Tack. Pengar. Oj. I'm sorry. Det var inte meningen att typ råka slå dig. Okej. Flip på dig. Vem du nu va? Så. Tack. Vänta. Kanske finns några grejer här nere. Nej. Det fanns det inte, nej. Så. Sen. Hit.
Aha. Mm. Jag ska bara slå sönder lite grejer så... Och där har vi något. Såja. Och vad är detta? Pengar. Uppenbarligen. Sen... Ja, vi påbörjar väl här vid idag i alla fall. Vi ska nu lägga Naboo. Vi måste varna dem. Vi ska ge user Unabongo. The speediest way to the Naboo is going through the planet. Så jag har väl i alla fall statsgången 2 på den andra profilen faktiskt. Det finns så mycket att göra här dock i detta Lego-spelet jämfört med typ alla andra. Så perfekt. Så sen ska vi hitåt. Hej, ja, precis. Who's unlocked the big bubble? Don't Desa know how big bubble it is to open? Ja. Sen går vi då hitåt. Master, what's a bongo? A transport, I hope. He's a submarine. So find one, talk back in the big bubble. Do. Ja, just det. Den behöver vi någonting som kan sprängas. Ja. Men vad hade du för... Ja, du hade den. Ja, just det. Och det hjälper. Vänta. Jo. Där. Vänta, all character. Nej, det kan vi tydligen inte göra nu, just nu. Okej, vi byter tillbaks då till Obi-Wan Kenobi. Sen tar vi den. Och den, tack. Då har vi i alla fall snart 100 000. Och sen då, dit ska vi, det vet jag. Men... här ska vara det kan vara upp. Kan jag hoppa så högt? Nope. Inte som jag vill. Tydligen inte. Ja. Så vi gå in här. Jaha. Måste vi vara ljus och bam. Och bam. Så. Så. Perfekt. Obi. Så. Vill du starta level? Ja. Jag hade funderat, hinner vi ens med det, men det gör vi. Så, och nej, det är detta ju. Denna levelen har jag kört en hel del faktiskt. Vi hoppar över. Ja, just det. Så var det man gjorde. Varför kan jag inte skjuta för? Vad hände? Jag har för mig, jag har typ kört denna på grund av att plocka in alla grejer här. Alla de kitten.
de är där. Vänta. Ah, just det, så. Kanske. Men det var 40 000 på bara denna här. Nu har jag i för sig inte kört på någon månad. Så därför det går som det gör. Vad fan tog han vägen? Där. Åh, nice. Då har vi i alla fall... hur många sådana kit har vi nu då? Jag har till och med glömt bort vad det är kitten heter. Check. Oh. Aha. A losing power? Trouble yet. Why do you think we're in trouble? Power's back. Ja, det är tydligen fisken med då. Full speed ahead. Constant optimism is really encouraging, Jar Jar. It's toying with us. Yes, but we should still be able to harm it. 3 av 5. Nice. Kom igen. Var det ingenting där? Jo. Och sen? Kom igen. Jag vill ha den! Nice. 4. Level complete. 1. Så free play har jag då kört en hel del. Nej! True Jedi ville vi ha, men det fick vi inte. Men vi har då... This nuts. Yes. Dodge everything. All challenge. Oj! Det gick faktiskt då bättre än förväntat. Den. Micro build unlock. Nice. Close. Och då... Kyber bricks can be used to upgrade your ability. Bla bla. Okej. Okej, press. Hur många har jag då? Jag har 8. Okej. Okej. Och nu då? Så. Nej men. Ja, tack. Nästan 200 000 har vi nu då i alla fall. Ja. Och dit ska vi precis. Så, tack. Undrar om jag... Vänta. Vi ska undersöka det. Om vi... Ska bara plocka upp lite pengar här då. Och sen... Tjock. Så. Om vi klickar på den knappen. Ja, nu ser vi då alla våra character. Obi-Wan Kenobi Classic. Obi-Wan. Jag tror jag har han i Lego faktiskt. Någonstans. Vänta. Customizic. Ja, så vad man gjorde. Detta är Obi-Wan Kenobi. Och det är Obi-Wan Kenobi Old. Och vem har vi här? Ingen aning. Där har vi då Qui-Gon Jinn. Ingen aning hur man uttalar han tyvärr. Och sen här har vi Bo-Katan. Där Bodhi. Och där Base.
Malbus. Där har vi Caron. Och där har vi Cassiana. Echo. Antinest. Jin. Jaja, blinkar. Hunter. Leia, Leia, prinsessan. Princess. Wreck. Sen Scaver. Quill. Well. Chewbacca! Och där har vi Han Solo. Han Solo. Young. Lando Young. Vem är du? Queera. Lando. Ja. Tobias Becket. Anna. Bounty Hunter har vi då. Boba Fett. Boba Fett. Okej. Okay. Griff Karga. Fennec. IG-11. Där har vi Mandalorian. Villier. Där har vi då. Ja. Director Krennis. Imper Death Topper. Imper Short Dropper. Moff. Mimba Stormer. Peck Stormcooper. Rank Dropper. Is all here. Yes. Darkside så har vi Darth Vader. Eller ska vi säga Skywalker. Astro. Ingen. Okej. Okay. Ja. Va? Vi har fortfarande någonting som är. I don't know. Starship. Den. Så Anna Weibel. Okej. Okay. Micro. Okej. Okay. Anna Weibel. Vad har vi här då? Core. Okej, okay, vi behöver 15 för nästa då. Ja. 5 för fast building. Contact cash. Vilken vill fast builder? Oj, vänta. Force. Nej, vänta. Jedi. Jo, det är Jedi vi är. Vad har vi? Force flying. Tick time. Mind. Hero. Rebell. Finns dark side. Fear to dark side. Så vi går väl till Jedi. Force building. Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Så 8% då i alla fall. Nice, tydligen. Men hörni, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bara att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal. I något helt annat, så ni får ha så bra så länge. Adå.